Vad ska jag göra? Ja, du kanske kan börja med att prata med honom. Hej! Oj, så skoj! Va? Det var rätt gulligt ändå. Jag kanske borde skriva något till henne. Vadå? Gillar den? Jag vet inte. Nästa gång vi träffar honom så får du säga det. Vi får se. Men alltså, du kan ju inte bara vänta på det bästa tillfället. Alltså, gör det bara. Du Bonnie? Ja? Vill du kanske hänga någon dag? Det handlar inte om tur. Det handlar om skicklighet. Jag trodde du tyckte jag var konstig. Konstig? Du är asrolig. Ni är ju typ redan ihop. Va, det är väl inte. Kom, vi går. Alltså, nu får du skärpa dig. Jag så ser ju att du gömmer dig för Svante. Bonnie, vet du vad? Jag tror inte vi ska hänga med. Ja, det är klart att han inte vill hänga med mig. Jag har varit konstig mot honom. Okej, nej. Jag... Jag gillar dig.